Det här är en verbfilm, en kort repetitionsfilm om de olika verbformerna när man använder de olika verbformerna. Vi börjar med att kolla på imperativ. Och imperativ använder du när du vill berätta för någon annan vad han eller hon ska göra. Du använder det när du ger instruktioner eller vägbeskrivningar. Till exempel gå framåt, sväng till höger, ta första vägen till vänster. Du använder det också om du ska skriva recept eller läsa recept och så vidare. Sen har vi infinitiv. Infinitiv använder du tillsammans med hjälpverb. Till exempel jag ska åka till Stockholm. Eller jag vill åka till Stockholm. Jag måste åka till Stockholm. Jag kan åka till Stockholm. Jag får åka till Stockholm, jag brukar åka till Stockholm eller något annat. Och man använder den även till exempel med jag tycker om att fiska och simma, spela fotboll. Sen har vi presens. Och presens, det använder du när du berättar om vad du gör just nu. Eller och när du pratar om saker som du gör ofta eller varje dag. Och du kan också använda presens för att prata om framtid om du använder ett framtidstidsord. Till exempel, jag åker till Stockholm imorgon. Här har du några exempel. Jag äter mat nu. Jag tittar ofta på film. Jag borstar tänderna 2 gånger per dag. Vi går vidare till preteritum. Preteritum använder du när du pratar om gammal tid, tid som är slut, som är borta, som är klar. Då använder du preteritum. Och preteritum använder du tillsammans med till exempel ord som igår, förra veckan, förra året, ett årtal som är slut, 1997 till exempel, eller för 10 minuter sedan. För 10 minuter sedan är inte nu, det är borta, klart. Här kommer några exempel. Igår tittade jag på TV. Eller han var sjuk hela förra veckan. Jag var i Chile 2003. Vi går vidare till perfekt. Och perfekt använder du när du berättar om saker som är relevanta, som fortfarande är aktuella just nu. Det är saker som har hänt förut. Men det är någonting speciellt med dem just nu också. Till exempel, du använder det till exempel med idag, den här veckan, det här året eller i år. Tiden är ju också nu. Idag, det är ju fortfarande idag. Så man kan säga, idag har jag tittat på TV. Idag har jag gjort olika saker. Eller den här veckan. Den här veckan är ju fortfarande. Den pågår, den är också nu. Och då använder du perfekt. Du använder det även perfekt när du vill berätta om saker som själva aktiviteten i sig är det som är det intressanta. Det spelar ingen roll när. Det är inte viktigt, inte intressant, inte roligt att veta när du gjorde en sak. Utan händelsen i sig är intressant. Och som exempel så kan man säga jag har varit i Chile. Om du tänker på exemplet jag var i Chile med preteritum. Jag var i Chile 2003. Slut. Men jag har varit i Chile. Det är intressant att jag har varit där, inte att det var 2003. Här kommer några exempel. Jag har tvättat bilen. Idag har jag bakat en kaka eller hon har varit i Kina. Och man ser, jag har tvättat bilen. Resultat nu. Bilen är ren. Idag har jag bakat en kaka. Vill du smaka? Jag har en kaka här. Varsågod, du kan smaka på kakan. För jag har bakat en kaka. Eller hon har varit i Kina. Och till sist vill jag också prata lite om pluskvamperfekt. Och pluskvamperfekt
Använder du när du vill berätta om någonting som hände före då, alltså före preteritum. Om du vill berätta om en sak som hände före gammal tid. Till exempel, när jag hade tvättat klart bilen åkte jag hem. Hade tvättat, det är pluskvamperfekt. Åkte, preteritum. Jag åkte hem när jag hade tvättat klart bilen. Telefonen ringde när jag precis hade ätit upp. Först åt jag mat och sen ringde telefonen, betyder det. Tack så mycket.